Så ser det klart ut. De är iväg. Starten har gått i Baker Tilly, skånska fältklubbens jubileumslöpning. Där framme då, nummer 3 Bokan. Kanske ska vara lite pacemaker här för Baltic Eagle. I varje fall är det 3 Bokan i täten för favoriten nummer 5 Gold Tyranny. Så följer nummer 2 Baltic Eagle, nummer 4 Freestyler och fältet avslutas av nummer 1 Suspicious Mind. Vi öppnar de första 400 på mycket måttliga 28,5. Taktiklopp ser det ut att bli det här alltså. In på upploppet för första gången med 3 Bokan som på Bokan som på snett bakom sig och på utsidan har favoriten 5 Gold Tyranny. Bakom dem 2 Baltic Eagle, 4 Freestyler och 1 Suspicious Mind. Flera hästar pullar fortfarande här i det här måttliga tempot. 27,6 nästa 400 in i stallkurvan. Alltjämt med 3 Bokan och 5 Gold Tyranny på utsidan. Nästa par då, 4 Freestyler och 2 Baltic Eagle. Och nummer 1 Suspicious Mind avslutar fältet. 26,5 den tredje 400-ringen. Fortfarande ett ganska lugnt tempo som nu ökas när vi har 1000 meter kvar. Fältet drar ihop sig. Det är 3 längder mellan första och sista häst. Bokan ger sig lite grann mot 5 Tyranny som är på väg att ta över. 4 Freestyler är på en fin tredje plats. Så kommer Suspicious Mind på utsidan också. 5 Gold Tyranny i täten nu när vi är på väg in i upploppsvängen. Har en dryg längd på 3 Bokan, 4 Freestyler och 1 Suspicious Mind. 2 Baltic Eagle har lämnat in. In mot upploppet då med favoriten 5 Gold Tyranny. En knapp ledning före 3 Bokan. Bakifrån försöker 4 Freestyler och 1 Suspicious Mind. Men det är 5 Gold Tyranny, 5 Gold Tyranny och Oliver Wilson som utökar ledningen här och det blir favoritseger. Nummer 5, Gold Tyranny, vinner Skånska Fältklubbens jubileumslöpning.